Hej och välkomna till min nya serie, Naked and Afraid, tänkte jag prova på för första gången. Det ska bli jäkligt spännande. Min tanke med introt är som sagt, ja, det är en flygplanskrasch. Jag var den enda som överlevde. Och det fick mig att få en jäkligt schysst idé om min bas som jag kommer att bo i. Kommer att bli delar från flygplanet. Men då måste vi in i Nether och det är inte så jättekul för att Naked and Afraid innebär att man spelar helt utan armor. Ja, och det finns ju en del faror in i Nether kan man ju lugnt säga. Men jag vill inte förlora något ljus så att det är lika bra att vi börjar på en gång. Och Worldspanen är mitt uppe på träd i en djungel. Och jag såg det där templet där. Är vi dumma så springer vi ifrån det. Men jag tänker ta chansen att gå dit. Hoppas på att det finns något bra. Men vi kan lika gärna ta trädet på vägen ner. Så vi får med oss det också. Under tiden så tänkte jag har en plan inom snar framtid att starta en server för ja, nya YouTubers typ som mig, även självklart andra också, men en server inspirerad av Hermitcraft som säkert många har sett. Gillar man att kolla på gameplay så då har man garanterat sett någon av de som spelar på Hermitcraft som Mambo Jumbo eller Svenska i Skall och ja. Men hur som helst. Enda kravet om just du vill spela på den servern är att du själv gör videosar också. Men som sagt, det spelar ingen roll hur många subscribers du har eller ja, överhuvudtaget. Det är mer bara för att ha kul och ja, starta något liknande. Jag har redan en färdig server som jag spelade mycket på förut med lite kompisar, men den har precis startats om nu, så den är fit for fight, så vi kan dra igång när som helst egentligen. Så att är det någon som är sugen och vill börja spela på en server med Hermitcraft-tema så ja. Då är ni välkomna att höra av sig på Twitter eller ja, kommentera era kontaktuppgifter eller vad som helst. Jag tror att det blir jäkligt kul. Ja, hatar att känna mig stressad när jag gör saker. Det blir bara fel. Värld hade varit bra, men vi struntar i det just nu. Vi måste sätta lite fart om vi vill hinna någonstans innan det blir mörkt. Det är snart mitt på dagen. Och som alla vet så är det jäkligt farligt i de här templerna. Man kan dö väldigt lätt. Så vi får ta det lite försiktigt. Hoppas att det inte är någon monster här inne för då blir det jobbigt. Och när jag hittar de här templen så går jag alltid ner via sidan. För att inte landa på den där pressureplaten för då, ja, det blir inte så kul. Så. Då är det säkert. Och det är det här man inte vill hamna på. Och de är vi bara dumma om vi inte tar med oss. Hade varit smart, jag skulle använt det här som våran bas nu, men nej. Jag vill bygga en trä. Oj. Silk touch tar vi på en gång. Och det känns lite så att vi tar allting rätt snabbt också för att
Jag vill inte vara kvar här ute i öknen. Oj, oj, oj. Börjar ju inte helt fel. Ett notch app dessutom. Det kan faktiskt komma väl till pass någon gång. Det är sällan man hittar de där äpplena nu för tiden så. Två golden apples totalt. Men jag hade gärna velat hitta något av någon diamant eller någonting, hade inte varit helt fel, men vi får nöja oss med det där. Och nu sticker vi härifrån så snabbt det bara går. Kan ta lite sten på en gång. Så har vi det klart. Hade gärna velat hitta lite mat och sånt innan det blir mörkt. Jag tror att första basen vi bygger blir nog förmodligen en träkoja. Det känns skönt att komma bort från alla mobs och sådär, men behöver ändå lite mat så. Tyckte jag såg något öppet berg här någonstans. Slipper vi leta efter. Jag hade väl haft med mig lite kol. För det vet jag att det inte alltid är så jäkla lätt att hitta i en djungel. Där borta har vi sockerrör också. Och det är taget. Jag tyckte jag såg kol, men det ser lite mörkt ut för det. Men där har vi en grotta. Och det är, och får. Det är inte helt fel. Så det blir nog här vi går in. Jag har inte spelat så mycket i djungeln tidigare. Oj. Jag har mest varit här för att hämta kaka och bönor. Så det är ganska nytt för mig att vara här överhuvudtaget. Det känns ju lovande att ha en hel ravin så här. Då lär vi behöva en stenhacka. Jag kommer att hamstra nästan allting jag hittar nu i början. Åh nej. Och inte har något svärd heller. Kan inte bara ramla ner. Ja, han missade ju våran. Åh, skit också. Han missade ju våran iron i alla fall. Här har vi lite kol. Akta så att inte ramla ner saker i huvudet på en. Men de heter ju inte creepers för ingenting, så. Men det är mest inte creepers man är rädd för när man inte har någon armor. Det är ju mer skeletons för dem. Deras pilar kan ställa till det rätt mycket. Men jag tror att vår träkoja ska nog vara ganska nära den här ravinen. För det kommer kunna ge oss mycket av det vi behöver. Vad är det där? Kan det vara ett mineshaft där nere kanske? Svårt att säga. Men det kommer vi utforska tids nog. Nu börjar det bli mörkt ser ut som, så nu hade jag nog velat kommit upp i träd. Försöker få med oss lite mer sten. Nu blir det mörkt.
Där har vi ett fort till. Och vad ska vi ta för träd då? Får gärna vara högt, men helst vill man inte ramla ner från det. Ägg i taget. Ta oss högre upp eller om det... Det är också ganska farligt att ta sig upp i träd på grund av skelett också, så man får ju passa sig lite. Jag vet inte om jag vill upp uppe på eller... Det är perfekt. Vi kan sätta upp en liten bas här uppe och börja sen kan man alltid ta av lite på kanterna så att inga mobs spanar precis bredvid och börjar klättra upp, för det är inte så kul. Kan vi ju ställa ner våra kistor här. Dumpa lite saker som vi inte behöver just nu. En ugn är inte helt fel så vi kan göra våra små köttbitar. Ljus. Men det här blir nog en bra plats till första lilla basen. Sen skulle vi kunna bygga vår nya bas. Ja, bara rakt in i djungeln egentligen. Kan bli jäkligt häftigt. Frågan är vad man först ska göra med den första iron. Jag tror att ja, ett svärd är nog ganska viktigt. Särskilt när man inte har någon armor. Så... Det har varit min hårddisk full, men ja, har inte hänt någonting under tiden. Så, ja som sagt, jag har ganska många planer för hur jag vill att det här ska bli. Men, ja, nej det kommer bli kul. En jävla pressure plate på hoppa ur hela tiden. Jag sa med lite mer skit som vi har på oss. Ja, den där sängen kanske kan vara bra. Kanske byta ut lite av löven mot lite plankor. Gör allting lite provisoriskt just nu så får vi se vad som händer sen. Får duga just nu. Så, vad vill vi åstadkomma med det här?
Så jag plockar ut pinnarna såklart. Ett svärd ska vi i alla fall ha. Sen någonting som är väldigt viktigt när man inte har någon armor. En sköld. Pickaxe är väl också rätt så viktigt. En hink är nog någonting vi vill ha. Och en, ja, vi tar en yxa. Och varför inte en spade? Så. Böckerna vill vi inte ha på oss. Äggen spar vi lite på. Ja, där borta har vi templet också. Men jag hade gärna velat hitta ett djungeltempel också, men jag vet inte om det finns något. Jag har ju liksom inte kollat på den här sidan innan, så att svårt att veta. Benen är jäkligt bra att ha. Hade väl nästan fått igång en liten vetefarm här uppe. Hade inte varit helt fel. Men vi måste först och främst samla på oss lite saker. Som sagt, jag är helt vilsen när det gäller Naked and Afraid. Jag hade nog nästan velat haft en stege ner här också, för det är inte alltid man lyckas klättra på de där djungelprylarna. Jag vet inte riktigt hur långt. Jag har garanterat fler i alla fall. Vi får börja så där. De här kan vi egentligen lämna här som reserv. Pinnar kan alltid vara bra på sig. Vatten ska vi fixa. Hälften av sockret kan vi plantera. Då är frågan, vart vill vi ha? Ja, här blir nog bra. Inte som att man kommer att räcka direkt. Så vi får nog använda lianerna lite ändå här. Får duga. Men vi vill ha lite jord. För att göra det enkelt för oss så plockar vi det direkt här. Lite gräsfrön vill vi också ha. Känns lite som att det är dåligt av allting i djungeln faktiskt. Kan hända att det här avsnittet, de är ju tänkta att bli ungefär 20 minuter långa, men det kan hända att det här första blir lite längre. Bara för att komma igång lite. Förhoppningsvis 2 avsnitt i veckan ungefär. Sen tar vi med oss lite vatten. Det är klart att inte det där funkar. Då kommer inte det där heller att funka.
Får vi... gör vi en ful liten trappa upp här. Då är frågan om vi ska ta vår lilla farm i trädet bredvid kanske. Om man nu kan hälla vatten på träd, jag vet inte. Eller på löv, men det borde inte vara något problem. Spelar i och för sig ingen roll eftersom att vi faktiskt kommer att ha jord. Annars blir det svårt att få vetet att växa. Det är väl det skönaste egentligen med just djungeln. Det är att i teorin så är det inte så många mobs, men de är tyvärr även framme på nätterna, så att, eller på dagarna. Eftersom att det är så mycket skugga under alla grenar i de här stora träden. Och det är inte så jättekul, men ja, det ska väl vara lite spänning också. Det är lite som skyblocks det här, men det... Så får det vara. Gör det lite snyggare. Behöver vi en sån? Fördel med djungeln är också att det finns väldigt mycket meloner. Nu har jag inte sett någon, men det är en bra sak. Det är en ganska dålig matkälla, men det är ju mat i alla fall. Och djur verkar inte vara så jättemycket här överhuvudtaget heller, så. Men. Mat måste vi ha i alla fall. Så det är alltid smart att hålla koll på vart man är också. Så gjorde vi ingen yxa heller, det var ju smart. Tur att det är mat vi ska ha då. Och ägg tackar vi inte nej till. Och som sagt, i teorin så kan det faktiskt vara skelett lite överallt här i skogen. Då kan man dö väldigt fort. Det är kul att vara naken i skogen, inte? Jag har inget överflöd på djur här precis, och inte så mycket till meloner heller faktiskt. Lite kol i alla fall. Är väl kanske inte ett så stort behov just nu egentligen med tanke på den stora ravinen som vi hittar, men ja. Jag tycker att när man väl hittar någonting så är det lika bra att ta det, för annars plötsligt så har man inga kol, inga facklor och kan inte laga mat och ja.
Det ena föder bara det andra. Jag hade väl haft igång en liten kycklingfarm ganska fort. Så jag hade velat hitta lite mer ägg. Hade gärna hittat lite meloner också, men ja, hittar inte så mycket alls tycker jag. Jag måste säga att djungeln är nog den finaste platsen i Minecraft. Oftast ser det ganska tråkigt. Inte så påhittigt, men just i den här världen så är det väldigt, ja, det händer väldigt mycket. Jag hade velat hitta lite mer mat. Inte bara någon liten kyckling här och var. Kanske någon ko eller får eller något. Men man kanske inte ska önska för mycket. Och nu börjar det bli natt också. Vi är väldigt långt hemifrån. Får vi springa? Man är ju sällan smart att ha med sig sängen. Det är ju... Såg en melon här någonstans, men jag vet inte om jag vågar. Känns lite stressigt att komma hem just nu. Hoppas på att vi kan ta oss. Ja. Kan bli jobbigt att komma hem nu. Särskilt om man går åt fel håll. Jag tycker inte om när träden tar slut så där. Det är nog bäst att bara springa. Också. Och en ko. Men jag gillar inte riktigt det här med att det är mörkt. Och sen kan man ju undra hur långt vi sprang hemifrån också. Det är jobbigt. Fattas bara att det kommer en jävla creeper bakom nu. Åh, se. Man tar väldigt mycket skada utan armor. Vi har ingen mat att äta heller. Vart är våra träd? Där. Alla vet att man ska inte vara ute i öknen på nätterna. Där finns det väldigt mycket monster. Särskilt skeletons. Så länge inte är de här uppe så antar jag att vi kom hem säkert. Det är lugnt och fint. Vi behöver garanterat göra lite mer mat.
tror att det där kommer få räcka för det här avsnittet. Så kan vi börja försöka få upp en liten äggfarm, hade inte varit helt fel. Har ju dock bara 6 ägg, så vi kanske får ut och leta efter några fler. Det värsta kommer bli maten, på grund av att man tar så mycket skada när man inte har någon armor på sig. Så att vi kommer verkligen behöva fixa någon riktig matkälla, för att det, ja. Annars kommer det bli ganska jobbigt. Men ses i nästa avsnitt. Be a retard and hit that subscribe button and like the video.